Slaktarens hemlighet tog hem hela rasket här på matverksfinalen i Nyköping. Grattis! Tack så mycket! Tackar. Och det här gänget är ju dessutom väl sammansvetsade. Det är pappa och två bröder som är söner till dig. Mm. Ja, jätteroligt. Vad är hemligheten då? Det kan man ju fråga sig. Det är ju en styckdetalj som inte vi har använt här i Sverige. Nej. Så mycket. Men den heter secreto på spanska. Mm. Och då provar vi att stycka fram den för ett par år sedan kanske. Mm. Och erbjöd Linnea och Peter restaurang i Övik att prova det. Och det slog väl ut och sen så, ja, vi har ju ett samarbete så att vi har ju gjort den här grejen tillsammans med dem. Mm. Mm. Och det, är det någon som är mer inne på, har ni olika specialiteter eller hjälps ni åt med samma sak? Ja, allt från slakt till Måns här, han har lite chark, gör korvar och sådana saker. Mm. Hur god tycker ni själva att den här är? Underbar. Ja, men jag har smakat den, jag tycker också att den är fantastiskt god. Och det här är ju då, den finns i Spanien och Ångermanland nu får man lägga till. Amen. Än så länge är ni inte ute i landet, men vad har ni för ambitioner? Ja, grejen är att man får ju ut så pass lite per gris. Mm. Så att vi kommer ju inte kunna producera några jättemängder. Nej. Men det vi kan ta fram, det säljer ni. Det säljer vi. Mm. Har ni webbshop? Jo. Har ni? Ja. Ja, ungefär. Vi har som ett formulär man kan fylla i. Ja. Ja. Ja, men det är verkligen jättegrattis och hemskt kul med den här produkten. Den var verkligen god. Lycka till. Tack så jättemycket. Tack.